Bröder från Sköpat och Airsoft. Idag så är vi med på Eiholm-marknaden som arrangeras av PTH här i Stockholm. Och med mig här har jag ett bord där vi har mycket av våra begagnade gamla grejer som man kan fylla till väldigt bra priser av allting sånt som vi inte behöver. Och sen har vi våra sen nästa bord där vi visar upp alla de produkterna vi säljer ute hos oss. Det här är bara en lite bråkdel av allting vi säljer. Det är interna delar, externa delar, det är G-grejer, det är gas och allting sånt här. Och sen dessutom, som varje år så har vi med oss våra gamla hyresvapen som har gjort shit. De här säljer vi väldigt billigt. Så att, vill ni göra ett bra fynd, kom förbi oss. Här är mitt bord. Idag har jag med mig min svenska AK4-bygge. Majoriteten av bössarna är byggda av riktiga delar. Så det är ungefär så nära du kan komma riktiga vapnet utan att bryta den svenska lagen. Medföljer även bajonett, lite små prylar. Även elefantpungen kommer alldeles snart, för jag har lånat ut den till en filminspelning, Gåsmamman. Så den kommer snart hit, för vapenansvarare kommer att lämna den alldeles strax. Sen har jag med mig lite pins, om man tar en sån. Så kan man få ta en real fake guns pin. Jag bor norr om Stockholm, men jag har lätt. Och sen har jag också lite gammalt mög under bordet som man kan få köpa till, ja, det är lite prutmån på de grejerna. Lite gammalt svensk kan man se, lite amerikanskt, lite gamla LCT-delar. Ja, lite smått och gott. Idag så är jag ju, som sagt, i vanliga fall så är jag mestadels spelarrangör, men idag så är det jag tillsammans med en kompis Stein Bjerkan och vi säljer av lite grejer här då. Nu har vi faktiskt sålt av det mesta. Vi har sålt av 3 kabiner, 2 HPA-vapen har vi sålt av idag, plus en annan smått, så det är egentligen bara lite små grejer kvar då. Så för mig är det lite också ute och profilera mig och träffa Airsoft-communityn. VFC M60 3,7. Helt underbart. Känns lite lagom stor och tung.